Hi. No, ya son las viejas, ya me son las viejas, sí. And if you see me in a beautiful area, you'll be the pro, man. You're for mobile, also. I sleep for mats, bro. You're for mobile, also. Les gens là derrière. Combien? Tratiner, t'as combien tratiner en charge? Chargeur en 2 minutes, nous vous obéissons. Téléphone est caramaté, non, bien. Vous avez de mon côté, vous avez papa qui dit maman Zoya. Mais ça, vous avez tout ça, il n'y a pas pour moi. Okay. Chill, bro. No such Fortnite cat. You buck on my Russian. Ta gare est Paris. Oh, detta är med ljusets stjärna. Thank you.
En gång när jag video då skrev någon kommentar: hur får man lättast en trap kill? Du som säger att du är pro. Jo, första jag gör så här: bunny box. Kolla du in vart en chest kan passa, för att annars kommer jag bara tro att det är typ där. Vi tar sönder den och sen lägger vi den.
Allô? Ah. En fin att bygga. Nej, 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 fuck. Nej, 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 nej! Här måste man vara försiktig som inte trillar. Vilken dans. Vad mycket saker han hade. Och kastade jag. Tänk på din mamma, din bramme. Alltså, what the fuck? Åh, det lackar så mycket! Alltså, äntligen. Snälla, sluta lagga här. Ah, vad många som skjuter på mig. Kom då. Shit, vad det laggar. Det här laggar för mycket. Jävla oss. Det laggar för mycket. Shit. Oh, bravo de la gare. Jag kunde inte ens bygga för de la gare skitmycket. För många lagar. Okej, han är här också. Thank you.
Kan vi vinna första matchen? I videon. Ska vi ta en trap kill eller? Ska vi göra det? En trap kill. Ja, eller? Nej! Du skräms för fan! Vart är de? Ska nog ändå röra inåt. Snälla, nej! Ska vi ta trap kill? Vad fan är han då? Yeah, boy! Trap kill på sista! Legend är jag. Skriv legend i chatten, bror. Är jag ingen legend eller brorsan?